Tack snälla Lisbet först och tack alla för att jag får vara här idag och berätta om våra erfarenheter vid Göteborgs universitet. Det här med intresset, det här är ju också en hjärtefråga för mig precis som det var för är för Lisbet och hennes kollegor. Så startade mitt intresse via det projektet och Umeå universitet. Och sen har jag via Uppsala universitet tagit med mig med det till Göteborgs universitet där jag jobbar då som pedagogisk utvecklare. Eh, Åse och hennes kollegor som kom efter mig, vi har egentligen, de har ju sina rum. Eh, men vi arbetar egentligen för samma sak, det vill säga en förändring av undervisning. Eh, vi, vi tänker oss att vi ska börja arbeta med ny pedagogik. Lite knepigt att prata om det här uppdelningen traditionell och icke traditionell. För det vi ser, och det gör både, både dem och vi vid Göteborgs universitet, att det här är ett komplement till den övriga undervisningen. Så när jag pratar om det här, ibland kan jag bli så entusiastisk så alla tror att jag tänker mig att nu uteslutande ska vi jobba med ALC till exempel. Men har då i minnet att jag menar på fullt allvar att det här är ett komplement till all annan undervisning. Och vi vet inte än vad som kommer i nästa skede. Men då ska vi vara med också i Göteborg. Eh, för att då förklara det här med AS... Jo, jag ska bara säga kort också att vad jag menar med att vi, vi har olika metoder olika verktyg då för att jobba med samma sak. I Umeå har man valt en mer flexibel modell. Men det har vi faktiskt inte i Göteborg. Den är eh, delvis flexibel. Eh, så, Grundtanken med ALC, man måste säga någonting om detta, och den grundtanke som vi har tagit med oss och jobbar efter då, det är att skapa förutsättningar för allt som har med kollaborativt eh, samverkan att göra, arbete, undervisning. Allt från PBL, team-based learning till alla de former som har med, med samverkan att göra. Och då flytta fokus från läraren och lärarens på något sätt, tänk och tankestruktur kring att det är jag som bär ansvaret för studenternas lärande. Till att det är faktiskt studenterna själva som har detta ansvar. Jag som lärare är där som ett stöd för detta. Och det handlar då om en rad olika aspekter att tänka på som blir förutsättningar för det här rummet. För det första att rummet ska stödja kommunikation av alla former naturligtvis. Men det ska också stödja andra sätt att till exempel redovisa att granska varandras arbeten, etc. Det behöver inte längre vara, vara jag som lärare som granskar utan det är väldigt mycket upp till också studenterna. Man teamar, som jag tycker är ett väldigt bra ord. Man teamar på olika sätt. Just nu så teamar jag faktiskt med Åsa och hennes kollegor och med Lisbeth och era andra här inne. Att vi försöker hitta nya strukturer för undervisningen. Och att... Egentligen, den undervisning som sker i det här ALC-rummet, den är väldigt lik den verksamhet som vi gör när vi forskar. Så det blir ett forskande förhållningssätt som vi använder som undervisningsmetod. Något som vore väldigt naturligt vid en högskola. Men det ska också vara naturligtvis engagerande och det ska få vara roligt. Det är också väldigt viktigt att det ska vara lustfyllt, både för lärare och de som deltar i undervisningen. Möbleringen ska jag säga någonting för det är faktiskt en av de här hörnstenarna för ALC-metodik. De runda borden. Varför vi väljer runda bord. Allt det jag nu säger det finns faktiskt väldigt mycket forskning kring. Så vill ni ha referenser får ni vända er till mig eller också kan ni söka på till exempel University of Minnesota och så vidare. Rum för lärande, hemsidan, har mycket av de här referenserna. De runda borden stimulerar faktiskt till samverkan på ett helt annat sätt än vad ett fyrkantigt bord gör. Varför? Jo, det har att göra med det här att det går inte att positionera sig på något sätt, särskilt sätt vid ett runt bord. Alla blir med på samma villkor. Man får samma position. Så det är väldigt väsentligt. Sedan att det finns någon form av gemensam skrivyta för varje grupp. Det man skulle kunna klara sig med, det är en whiteboard där man tillsammans då kan uttrycka det man har diskuterat etc. Och detta också för att kunna sprida det till alla i rummet. I vårt fall så har vi då också möjligheter då att projicera från datorer etc. genom den här bildskärmen. jag ska prata om det ytterligare om en stund. Att vi kan arbeta naturligtvis trådlöst och så vidare. Jag kommer att berätta om att kablaget till exempel, det ligger under. Vi har höjt golvet i det här rummet för att det ska fungera. Men det väsentliga här, är att tekniken ska inte skymma pedagogiken. Det är väldigt väsentligt i vårt tänk kring vårt rum. Jag ska säga det också att jag, har, jag blev inte bara eh, engagerad och entusiasmerad via projektet i Umeå, utan jag blev naturligtvis när vi åkte tillsammans iväg till Minnesota första gången. Jag blev eld och lågor. Plötsligt så visste jag att det var här jag ville undervisa. Och det har jag i och för sig sagt när jag klev in i, i Umeås vardagsrum också. Här vill jag undervisa! Eh, av, av olika orsaker. Och det här tänket då, som vi fick med oss i Minnesota, det lyckades jag också då entusiasmera mina närmsta kollegor. Lena har jag hört där, och Maria finns här också. Och vi fick en möjlighet, några stycken av oss, att åka tillsammans då, nästa gång vi åkte. Och turligt nog så var vi inne i ett väldigt stort projekt vid Göteborgs universitet. inu som det heter. Vi Håller på att förändra förutsättningarna för väldigt många av våra rum. Inte minst det, det rum som vi har med nätet, webbaserade. Men också naturligtvis interaktionen mellan det fysiska och webben. Och ett delprojekt, det blev faktiskt ett, ett ALC-rum. Så vi började med det projektet höstterminen 2016. Och från och med den 1 januari så är det då ett rullande projekt. För Första delen blev att bygga det rummet, konstruera det. Och nu så handlar det om att försöka förstå, att stötta lärare och att arbeta med den här salen. Och då har jag blivit projektledare för det. Och det är fantastiskt, därför att det är jag som gör bokningarna, tar emot bokningarna. För det vi vill inom projektet är att alla lärare vid hela Göteborgs universitet, oavsett vilken fakultet man tillhör, ska få möjlighet att komma in och använda rummet. Och även förvaltningen. För vi har en tanke över att ju fler som får nyttja och förstå rummet, för jag kan stå och intellektualisera det här hur mycket som helst, men det är när man är där, när man förstår vilken kraft det är, som man också inser både fördelar och naturligtvis fallgropar med ett sånt här rum. Eh, parentetiskt så kan jag berätta också att jag har haft en lärarkår från en gymnasieskola där vi sen beslöt att en av lärarna skulle få hålla sin undervisning här. Och det resulterar i att om den gymnasieskolan kommer att bygga två sådana här rum. Mm. Så här såg det här rummet ut då förra sommaren kan vi väl säga. Strax innan egentligen. Ett av de mest sägade rummen på Pedagogen. Det är ett rum utan fönster. Ett rum som man ogärna använde, men man var tvungen att använda emellanåt. Naturligtvis, det är jul och så vidare, det vore ett fantastiskt rum och enkelt att forma. Men eftersom de flesta är vana att arbeta utifrån de här förutsättningarna, så såg alltid rummet ut på detta vis. Och detta rum fick vi, och vi var jätteglada att vi fick något rum att förändra. Så vi gjorde skisser eh, av det vi har lärt oss kring de här rummen för att man ska få en optimal eh, utkomst ifrån den Så är det egentligen att bygga bord med eh, grupper om nio För att då blir det naturligt till exempel för PBL-undervisning att använda För de här borden kan vi också säga ganska, eller kan också säga ganska snabbt eh, Ersätter till exempel eh, grupprum och varför ska jag strax förklara som sagt, det här är då grundförutsättningarna för det här rummet. Det ni ser ovanför, det är någonting som vi har tillagt, det är en ljuddusch. Det vill säga att ljudet går uppåt och sipprar ner och det är därför att man, det är sexbord med sex personer vid varje, vi kan ha alltså 36 studenter i salen samtidigt. Vi skulle kunna ha sex till, men vi har fegat ur och har gjort det här 'ring en vän' eller någonting sånt. Därför att det finns ett draperi som man kan dra för och så får man en traditionell rum. För den är icke-traditionell och den är lite statisk eftersom här kan man inte ha en föreläsning. Här ska man inte ha en föreläsning. Har man en föreläsning i det här rummet, då dödar man rummet den pedagogiska tanken med rummet. Och vi vet med oss att har man en grupp här och man har startat med att ha någon form av ALC-aktivitet och så kommer in någon i samma grupp och har en föreläsning så blir det väldigt jobbigt att återskapa tidigare aktiviteter. Det mesta i rummet är ljuddämpande. Och det här med ljuddusch har, och ljuddämpning har att göra med att vid varje bord ska man kunna se en film. Så man kan ha sex filmer igång samtidigt utan att man stör egentligen varandra. Och oavsett om man har problem med hörsel eller inte så säger alla att det är fantastiskt det här rummet därför att det händer någonting. Det är någon form av känsla, det är någon form av stillhet som, som frammanar saker och ting. Och då ska ni veta att även till exempel som bordskivan här under är ljuddämpande. Men naturligtvis, allting inte är inte fantastiskt i den här salen det ska komma till. För det är så, Vi försöker ju lära oss. Ni ska veta det innan jag fortsätter att när vi har träffat lärare, förmånen med att träffa lärare i USA, så säger de som har gått från traditionell undervisning till att enbart jobba med ALC, så har det tagit minst två år för dem att ställa om sig, att förstå det här med att släppa ansvaret till studenterna. Det tar faktiskt tid. Jag har undervisat nu där sedan i januari, alla mina kurser i det här rummet. Och det tar tid. Och jag får hela tiden nya idéer. Jag ska återkomma till det också. Lärarens position är då i mitt. Där förhåller vi oss, vi som då använder den här salen. Och jag ska säga redan att jag tror att alla fakulteter har haft representanter, lärare och så vidare, som har varit här och undervisat. Och varför man på något sätt positionerar sig i mitten, det är just därför att som lärare så förändras min roll till att vara mer projektledare, samordnare, stödjare. Det är grupperna som ska jobba. Jag kommer dit kanske med någon fråga, eller jag kanske kommer dit med något problem, som man sen diskuterar vidare. Och det är på något sätt deltagarna som för då innehållet framåt. Och tanken för mig då, det är att jag egentligen ska röra min i tillsammans med studenterna. De själva till exempel bestämmer när de vill redovisa någonting. Det är inte jag som avbryter och säger nu gör vi en runda och så går vi runt så här. Utan de kan själva säga vi bord två att vi skulle vilja visa upp någonting för, dem, för de övriga. Och då kan de göra det, till exempel genom att projicera sin bild på alla de skärmar som finns i salen. Och så sen när de har, är klara så fortsätter kanske arbetet och så kommer grupp tre och säger att nu har vi någonting som vi vill ha tillagt och så vidare. Så ett väldigt dynamiskt rum. Det här var innan vi bytte stolarna. Vi upptäckte att sådana här stolar går inte att ha. Man måste ha sådana som man kan snurra snabbt eftersom förutsättningar i rummet förändras. Eh. Eftersom det är så ljudisolerat så har vi också mikrofoner i rummet. För det visar sig att om man sitter här vid det här bordet, sex stycken, och, någon här, och det är fullt i rummet, då blir man svår att höra, så då måste man ha mikrofon. Och som lärare, när man har sin korta introduktion, så behöver man någonting, för man känner direkt att det finns någon form av motstånd i rummet. Så det är alltså sex bord med sex personer i varje grupp. Eh, som sagt, det är samverkan, så grupperna ska jobba rätt mycket självständigt. Eh, ja, problematiken sen kanske jag ta senare. kanske Den teknik som används är vansinnigt enkel, för tanken är att man inte ska skrämmas. som eh, som lärare av rummet. Så är det här är den display som vi har för läraren som då kontrollerar vad som projiceras på de olika skärmarna. Och vill jag till exempel projicera då min bild till mitt material, för, då trycker jag på ”teacher” naturligtvis och så trycker jag på den varianten. Vill jag ha dem på ”screens”, projektor, screens och projektor eller hur jag vill, så trycker jag så projiceras min bild. Där. Sen kanske om grupp 6 säger så här, vi, vi vill visa någonting. Då trycker jag på bord 6, så är det den person som har sin eh, dator uppkopplad, som jag kan då projicera ut på, på ramarna. Och det är då min lärarmöjlighet att styra rummet. Men studenterna har en liknande möjlighet. De kan när som helst projicera sin bild på screen, för att avbryta och säga att nu har vi någonting, vi vill visa upp för er andra. Yeah. Jag måste få visa några andra bilder från universitetet. För det, att vi har ju drivit det här som ett projekt och så vidare har ju inneburit att det här har fått sin spridning runt, i, runt universitetet. I rättvisans namn så ska jag säga att Veronica Alfredsson från Biomedicinska biblioteket och hennes kollegor, de var faktiskt före oss. Vi hade bara lite tur där över att vi hade projektmedel och att allting gick lite snabbare för de, de var redan i den här typen utav tänk. Men det här är ett av deras rum och det som saknas nu är den tekniska utrustningen. Är eh, eh, Veronica här inne? Ja, där. Mm. Men visst är det så, ni, ni saknar det? Vi väntar på skärmar, på tv-skärmar ja. som kommer att komma på mellan de här whiteboardsen. Mm. Och ni ser, de har valt en annan modell där stol och så att säga whiteboard har samma färg etc. Det här är ett annat rum som, som de har, det två, faktiskt två olika. Och som ni ser så har de valt också en mer flexibel lösning ifall de skulle vilja ändra rummet. Jag tillhör de som är kritiska mot att ha just den här flexibiliteten men vi måste vara öppna för alla, alla former. För jag är väldigt rädd över att man fortsätter att då bedriva traditionell undervisning till slut. Man ställer på borden så som man är van att ställa ordning så jag tror att det är viktigt i alla fall som ett demorum att man får den här möjligheten att, att mer ha den här fasta möbleringen. Eh, naturligtvis de utmaningar som vi har sett redan, det är att det här med att lärarrollen förändras är ett bekymmer för väldigt många. När jag är ute och pratar om det här så är det de som känner sig väldigt hotade. Och jag har varit med om när jag har sagt att det här är ett komplement, vi begär inte att alla ska jobba så här Så är det någon som säger ursäkta, jag håller på med den här farliga föreläsningen. Så att, men, men det utmanar ju oss alla, att tänka om, att tänka nytt. Att, och det är en utmaning att lämna verkligen över det här lärandet till studenterna och det handlar om hela vägen Från idéer och frågor som ska tas upp i undervisning, hur målen är beskrivna, till examinering. Hur ska saker och ting designas för de här lokalerna? Hur kan vi jobba på nya innovativa sätt? i de här miljöerna. En del av de lärare som kliver in, de blir väldigt nervösa över att... Men de, om nu grupp 1 jobbar och får fram något fantastiskt resultat på sin whiteboard som de visar, men herregud då säger grupp 3 det! Då kan ju de, och det är det precis som är meningen. För vi tänker oss att man ska ambulera, man går runt till varandras whiteboard. Man refrigranskar varandra. Man kan ha samskrivande i de här salarna och på så sätt då rotera för att stödja varandra. Komma med kommentarer etc. Även när vi har, jag har utmanat flera kollegegrupper med att jag sagt det jag lovar er, på tre timmar så kommer ni att kunna vara färdiga med alla era kurs, nya kursplaner på era program. Och då skrattar de och säger, men det tar ju flera veckor. Nej, så här, tre timmar, säger Vi samskriver och så har de kommit och är färdiga. Därför man jobbar på ett helt annat sätt och man engagerar sig. Och här är en utmaning, att inte engagera sig för mycket i den här salen. För det här med tid. Det är väldigt spännande. I normala fall så har jag, jag lovar er, så vet jag vad, vad, vad tiden är i en traditionell undervisning. Har jag en två timmars föreläsning vet jag precis hur den ska läggas upp och när jag bör avsluta. Jag vet att under en tre timmars föreläsning så vet jag exakt hur, hur den ska fungera. Seminarier på samma sätt. Allting sitter i ryggmärgen. Här. här är allting borta. Jag brukar inte gilla att dra över tid, nu var jag tvungen att titta bara för att tänk om jag har gjort det och så, så kan jag säga det. Eftersom många av mina kursdeltagare är forskarhandledare, i huvudsak forskarhandledare jag jobbar med i den här salen. Och jag är jättenoga med att alltid, oavsett vad vi är, så avslutar man 16.00 till exempel. Nu när jag har min undervisning här så får jag då deltagare som säger ”men Thomas, klockan är ju, nu har det gått 20, över tiden, 20 minuter över tiden”. Och det är därför att engagemanget ökar något enormt i det här och jag blir själv så engagerad. Jag är inte längre bara engagerad så här, utan jag, jag blir en del i grupperna. Så fort jag sätter mig ner så tänker inte jag mig själv som lärare. Utan jag blir med på samma villkor. Ibland blir jag exkluderad och då blir jag väldigt frustrerad, men det ska vara så. Och det är också någonting som man måste ta in, jag är inte alltid välkommen. Jag är inte alltid välkommen till att avbryta till exempel, bara det är någonting som jag har fått lära av mig. Och det tar tid! Och jag brukar säga till deltagarna också, jag kommer att misslyckas. Jag kommer att misslyckas fatalt, men jag måste få göra detta. För eh, om jag inte skulle komma in här och misslyckas så skulle jag haft åtminstone, för då tänker jag på de här kollegorna från USA, en två, eh, två års utbildning för att lära av mig och lära nya sätt. Eh, och. Något som är väldigt viktigt och som ni kommer att höra sen från exemplet Umeå, så krävs det verkligen att man får stöd i arbetet för att kunna förändra sitt arbetssätt. Vi jobbar så då i Göteborg, vi från Pilenheten som jag tillhör. Vi ger nu minikurser. Där vi samlar ihop lärare och lärargrupper för att diskutera dels vid ett tillfälle och sen får de prova på undervisning när de kritiskt granskas. Vi har öppet hus, i fredags hade jag öppet hus där och fick några från Handelshögskolan som är i, de kommer att få en nybyggnation men de lärare och de som var där blev så entusiasmerade som, som sa att nej, från och med december måste vi kunna undervisa så vi måste bygga om någon lokal. Så vi får se vad som händer. Så vi har en rad olika aktiviteter för att stödja lärare. De som har bokat lokal via mig, de får också då en diskussion före, de kan få idéer, de får gå in i salen och pröva på, de får genomföra sitt och sen så har vi eftersnack för att verkligen diskutera igenom och ha en struktur för det arbete som sker. Det ska vara roligt och stimulerande. Och det innebär ju då att inte försöka kväva genom att ha långa föreläsningar eller någonting sånt Utan förstå vad det är för möjligheter, men också naturligtvis fallgropar. Och att vi delar med oss av våra erfarenheter. För naturligtvis är det så att genom att det är ett projekt, så alla som nu lånar vår sal så har de fått förfrågan över att ställa upp just i studier och i utvecklingsarbete. Så vi har två olika grupper, en som kommer att idka forskning och en annan som, som, som idkar utvecklingsarbete. Och då ser vi att en, en grupp jobbar på kortare tid och en med ett längre perspektiv. Det här med det stöd och vad vi har gjort, vad det har inneburit är ju precis som jag visade med biomedicin, att vi har fått fler sådana här miljöer vid universitetet. Man är på gång inom fysik, man är på gång inom biologi. salgränska akademin diskuterar detta, för att det man också då gör när man möter det här, är att skaffa mer information. Hur ser det här ut? Hur har man löst sådana här saker vid McGill's till exempel? Eller hur har man löst det här när det gäller för veterinärer? För alla de här ämnena som vi har, har byggt ALC-salar. Även labbmiljöer. Det finns runda labbmiljöer med dragskap och allt. Eftersom miljön ska frammana just samverkan. Jag sa inte det tidigare men vid de här borden så rekommenderar vi att bara tre av sex använder sina datorer för att man just ska samverka, med betoning på det. För hantverket med datorerna, det kan de flesta. Men hur samtalar vi kring den här kunskapen? Och som lärare måste vi vara beredda också om att det kommer ny kunskap som vi kanske inte ens hade en aning om kommer till i det här rummet. Och att vi måste kunna bemöta det i de här samtalen. Skulle ni vilja komma och titta så ordnar vi också då visningar på, på olika sätt. Då får ni kontakta mig. Jag kommer nämligen att kunna boka den här salen först och främst till årsskiftet nu, blir det vi bestämt i måndags. Och förmodligen kanske också till våren. Det får vi se, om. annars kommer utbildningsvetenskap att naturligtvis ha ha tillgång till det här rummet. Men än så länge får hela universitetet, och är de välkommen, att bedriva sin undervisning här. Mm. Tack så hemskt mycket.